Lena Palmén, socialdemokratiskt oppositionsråd i Borås. 25-26 november behandlar Borås stads budget i kommunfullmäktige. Vilka är de viktigaste frågorna? Ja, de allra flesta frågor är viktiga, men där vi idag, eller där vi imorgon kommer att göra den största satsningen, det är på skolan. Men vi har även en del satsningar på att bygga ut vårt bad som en gång var väldigt fint men som behöver förnyas nu. Hur ser det ut i skolan idag? Om man tittar på det hela landet så har ju medelresultaten ökat, men för de grupper vars föräldrar har kort eller låg utbildning, där sjunker resultaten. Och då måste ju samhället se till att jämna ut för de här barnen. Vad vill Socialdemokraterna i Borås? Vad vi vill att vi ska ha en skola som ligger i topp i landet, och för det måste man göra satsningar. Hur ser er satsning ut? På grundskolan överhuvudtaget så har vi gjort en satsning på 42 miljoner kronor. Och därutav finns en satsning på att förbättra kvaliteten på maten men även kunna servera frukost. Öka antalet skolsköterskor, men den allra största delen, 35 miljoner kronor, som vi hittar inom ramen utan skattehöjningar, det är att satsa på undervisningen. Och det är lärarna som gör arbetet, och de här pengarna ska ut i klassrummet för att förbättra resultaten. Det är absolut viktigaste frågan här, och det hänger ihop med allt annat om vi ska ha ett bra Borås att leva i.